På söndag är det kyndelsmässosöndagen. Kyndel är ett gammalt ord för ljus eller blås. I söndagens evangelietext beskrivs Jesus som ett ljus med uppenbarelse, och kyndelsmässodagen har fått sitt namn från traditionen att fira ljusfest på den här dagen. Josef och Maria tar med sig Jesus till templet när han är ungefär en månad gammal. Där får de ett oväntat möte med Hanna och Simeon, två äldre människor som höll till i templet. Och nu gladdes åt det nyfödda Jesusbarnet. Att se ett nyfött barn är ju ett av livets stora glädjeämnen. Men det här var ju en speciell glädje. Just detta barn var ju Messias, Guds son, frälsaren. Men hur kunde de veta det? Med Simon och Hanna var det helt enkelt så att anden ledde dem till Jesusbarnet den här dagen. Det bara står så. Inget mer. Hur anden gjorde detta sägs det inte något om här. Han talar och leder idag som då på olika sätt. De befann sig båda just i den här stunden på rätt plats till rätt tid och gladdes oerhört över att få se Jesus barnet. Det var ju han de väntade på. Att just den här bebisen var världens frälsare kunde de inte räknat ut själva, utan anden hjälpte dem att förstå det. Det gick upp ett ljus för dem. Har ni sett såna tecknade tankebubblor med en lampa i när Kalle Anka plötsligt får en lysande idé? Så ville det se ut om man skulle rita vad som hände den här dagen. Berättelsen om Simon och Hanna är typisk för Lukas. Han gillar att lyfta fram människor som annars skulle bli glömda och berätta om deras roll i Jesu liv. Det fanns många präster där i templet, fast det var inga präster eller teologer som ljuset gick upp för den här dagen. Som förstod att Jesus var ljuset för alla som vandrar i mörkret. Det var två pensionärer. Två pensionärer som var öppna för att låta Gud leda genom sin heliga ande. Och uppenbara saker som de annars inte kunde veta. Två gånger används ordet uppenbara i vår text. Vad betyder det? Att något blir uppenbarat betyder att något som var dolt blir synligt och tydligt. Går du in i ett mörkt rum och tänder ljuset blir det uppenbarat för dig att den varma tröjan du letar efter ligger i soffan. Och när vårsolen lyser genom fönstret blir det uppenbarat att fönstren behöver en rejäl tvätt efter vintern. På kyndelsmässodagen firar vi att Jesus är ljuset som uppenbarar. Simeon såg det, att Jesus var ett ljus som skingrar vårt mörker och lyser på vår livsväg om vi vill. Visar vart vi ska gå. Hjälper oss förstå saker som vi annars inte hade förstått. Lyser på smuts och damm och saker som döljer sig i mörka hörn. Och hjälper oss att bli av med dem. När Jesus blev vuxen sa han det här om sig själv. Jag är världens ljus. Den som följer mig ska inte vandra i mörkret, utan har livets ljus. I judisk tanke hittar vi ofta bilden på livet som en vandring. Att vandra i mörkret är en stark beskrivelse på hur det ibland kan kännas att leva. Du kanske har upplevt livet så nu i den här coronatiden. Känner dig vilsen. Hittar inte riktigt vägen. Tycker det är mörkt. Varför inte be Jesus gå med dig in i ditt mörker här och nu? Så han kan lysa på din väg. Tillsammans med honom kan du hitta vägen ända hemma.